det är jävligt roligt IK. Spännande hela tiden att kunna vara med. Och sen, så det är att våga ta chansen och testa på liksom. Ja, gillar du teknik? Gillar du att bygga, jobba liksom med den här typen? Ja, som slöjd ungefär. Då kommer du gilla det här. Sen om du har en bra fantasi så är det en extra fördel, för du kan ju snart tillverka vad du vill. Ja, det är inga begränsningar på vad man gör i stort sett. Så det skulle jag säga. Det är grymt alltihop, höll jag på att säga, men se hur produkter funkar tillsammans, göra program liksom för tillverkning, se, alltså börja med tomt papper och se hur produkterna kommer fram, verkligheten används i vardagen. Det är ju framtiden. Automation är ju framtiden. Så att vill man ha ett roligt, spännande jobb där det händer väldigt mycket, där tekniken går väldigt framåt och är ett verkligen framtidsyrke, så är det ju automation man ska satsa på.